Hej allesammans och välkomna till denna video. Idag har vi fått besök av denna vita Volvo 240 som till vardags körs av en glad pensionär som uppskattar att köra svensk pansarvagn. En bil som är billig i drift. Och den här bilen har varit inne på besiktning nu precis. Och vi får se här vad resultatet blev. Här har vi då resultatet. Inte någon himla rolig läsning när man ser 6 punkter på besiktningsprotokollet. Men jag tänkte först fråga här tittarna vad ni tycker om olika besiktningsställen och sånt. Den här har ju varit nu på bilprovningen på den närmaste stationen här som jag kanske vet inte om jag har så mycket att säga om just bilprovningen, men just den stationen den här bilen har varit på är inte något av mina favoritställen att åka till. Det känns nästan som att de inte uppskattar de här gamla bilarna och ger en punkt bara för att man inte ska komma tillbaks. Men jag åker hellre till andra ställen, så det finns många att välja på här nu. Och min uppfattning är väl också att vissa nästan släpper igenom vad som helst. Så att jag vet inte om jag skulle kalla det så bra, utan jag skulle vilja säga att det finns vissa som är griniga, det finns vissa som är bra och det finns vissa som släpper igenom vad som helst. Och man kan ju vara lite strategiskt och åka dit man känner för det, men man kanske inte ska åka till de som är griniga och som blir sura när man kommer med sin gamla veteranbil. Ni får gärna kommentera vad ni tycker, hur är det på eran ort, upplever ni att det är skillnad mellan de olika stationerna när ni besiktigar och sånt? För min uppfattning är ju att det känns ganska mycket som en bedömningssport många gånger. Och hade man besiktigat samma bil på flera ställen utan att de hade känt till varandras resultat, för det gör de ju tyvärr nu då, så hade det kanske blivit vitt skilda resultat. Men, vi kikar på punkterna här i alla fall. Färdbroms, hjulbroms, fram, anliggning. Bromsen ligger på med andra ord. Vänster fram. Och det är ju inte bra. Det bör ju åtgärdas. Och på en sån här gammal bil så betyder det väl motionera bromsoken lite granna. Så att själva kolvarna går lite lättare. På nyare bil hade det säkert betytt nya bromsok. Bromsrör, punkt nummer 2. Fram vänster, fastsättning bristfällig. Ja, det ska bli spännande att titta på vad det är de har hittat där. Parkeringsbroms, bromsverkan otillräcklig, punkt nummer 3. Och det här känner jag ju mig genast lite skeptiskt inställd till. Eftersom den här bilen fick nya handbromsbackar och hela allting uppsmort och genomgånget för ett år sedan. Så ja, det är ju ställbara. Köpte också såna här ställbara spännare till bromsbacken då, så man verkligen kunde få handbromsen att ta direkt så när man drog i den och sånt där då. Så att vi får se vad vi kikar på det också. Punkt nummer 4. Förhöjd tomgång lambda-värde felaktigt. Det här känns ju inte så roligt. Men ja, vi får väl se vad man kan göra. Det här är lite svårt att mäta och sånt själv och sånt. Så att det här blir det ju liksom lite experimenterande för att se vad man kan kanske få gå igenom då nästa gång. Punkt nummer 5. Batteri, fastsättning bristfällig. Känns ju som en riktig miss. Då är det som sagt inte min bil detta. Men det är sånt lampor och batteri att det sitter fast. Ska man ju kolla innan man besiktigar, för att det åker man dit på annars. Så sätta fast batteriet och sen är det punkt nummer 6 då. Antennfäste höger bak, utformning olämplig. Och det känns ju också ganska spännande. Det kan ha varit så att den var olämplig, men den har ju varit så i åtminstone 5 år. Och de senaste 5 besiktningarna. Så ja, men just denna gången behöver man tydligen anmärka på det. Sen har vi en bra att veta. Stomme, tvärbalk. Fram båda sidor rostskadad. Jag tänkte här att vi ska börja underifrån och titta på de här två enklaste här först kanske. Så vi kommer in i det och
då är det faktiskt lite granna så att det här är återinspelning. Så jag har redan åtgärdat de här två första punkterna, men videon försvann tyvärr. Det var så att det var lite varmt här i eftermiddagssolen som ligger på här. Den har flyttat sig så vi får lite skugga. Men inspelningen stod på paus och kameran låg i solen var det risk för överhettning och då raderade den hela den pågående inspelningen. Så jag ska återberätta lite grann här tänkte jag om vad det är vi har kikat på. Vi börjar med antennfästet här. Så här har vi då radioantennen på vänster sida. Men här på höger sida har vi också ett antennfäste. Och här satt den här lilla antennstumpen så här. Det är tråkigt att behöva återberätta detta nu, men när jag ändå tog mig tiden här att spela in allt i detalj här. Tråkigt för er att titta på också, men shit happens. Så här såg det i alla fall ut ungefär. Den satt någon centimeter längre ner här i då. Men det stack upp här och jag lossade på den här muttern och började plocka upp den här plastbiten och någon metallkåpa som sitter innanför den här plastbiten. Och sen kunde man plocka ur den här från insidan. Se om vi kan öppna här. Så här bakom här sitter det ju en liten sån man kan vika ner. Här satt det är en antennkabel då och där kan man ju plocka ner den här som vi sen plockar loss hela alltet och tog isär det och plockade ut den här helt enkelt. Så nu är det ett hål ner här och jag hoppas att själva foten här inte är något de kommer klaga på. Får väl fylla igen den här med silikon eller något så att den inte fylls med vatten. Så men ja, någon gång kanske man hittar ett täcklock här, men jag hade ingenting så att idag att tillgå, så att det fick bli så här. Hoppas vi på att det är godkänt. Så vi har i alla fall plockat bort den här 4 cm kanske som stack upp 3-4. Så hoppas vi på att de nöjer sig med det. Vi tittar vidare på nästa punkt. Så. Antennfäste. Det här räknar vi som avklarat nu då. Batteriet, fastsättning bristfällig. Ja, jag har ju redan varit här och grejat med även det. Så, vi öppnar upp här lite granna. Så, här är det ju då. Åtminstone på de senare 240-erna så här då att man har en batterihylla här i plast då. Det här är ju en Volvo 240 från 1993. Så det är väl den absolut sista årsmodellen. Om jag inte är fel ute. Och nu har jag faktiskt redan satt fast det här batteriet lite granna. Problemet med detta batteriet var att det var lite för stort. Och ville inte riktigt gå i här då. Men det funkar ju i alla fall så här då. Att man sätter i batteriet i hyllan. Och sen så har man en sån här klämma här då, så man klämmer fast batteriet här i hörnet. Och i övrigt så ska det ju då sitta fast här. Kanske lite svårt att se. Men här nere är det ju en flärp då som går över kanten på batteriet. Så där. Och här på baksidan då så är det ju hela vägen här nästan en flärp som håller över kanten på batteriet då. Och det här var lite trångt där, så det är det var inte så lätt att sätta i detta, men nu har jag med lite våld här lyckats ställa batteriet så att det stod här ungefär. Och sen fått under den här och bankat in det lite granna. Masserat lite försiktigt här på batteriet så att det flyttade sig inåt. Tillräckligt långt för att den här skåran som är här då, som man behöver ha fri. Batteriet behöver stå innanför den. Så klämman kommer klämma här på kanten. Och så kommer den gå ner i den skåran och sticka ut bortanför batteriet här. Så att det inte kan åka till vänster. Så. Vi ser väl om vi kan få dit den här klämman då.
klämman ser ju ut så här då. Så att det är ju en liten klo där som sticker ner. Så man sätter den här klon här i. Se om vi kan få lite fokus där nere. Så, sätter klon där nere. Se så den hamnar rätt här nu, för nu är alltihopa i plast. Så att där gick det på plats. Tar man inte i för kung och fostland där, för då bryter man ju bara sönder den klämman. Och har man ju skapat sig problem istället. Så, det här batteriet satt nästan fast i och med att det var inskjutet här redan innan klämman. Men nu sitter det definitivt fast. Och det var inte mer än så som behövdes. Alla grejer fanns här. Klämman var inte trasig. Batterifacket var inte trasigt. Annars så, frågan är väl här om man kommer få loss det här batteriet. Men det ska ju vara ett nytt och fräscht batteri det här. Så det kommer säkert få sitta här i några år i den här bilen. Så det blir väl ett bekymmer för en annan gång att försöka få loss det då. Men då vet man ju att man får ta loss klämman och sen trycka batteriet till vänster. Så att det hoppar loss från den här klacken i hörnet här. Så kommer det ut. Så, och det finns väl möjlighet att sätta ner en gummiklubba här eller något och bända mot karossen så att det rör på sig. I övrigt så var väl tanken här att göra en sån här klassisk bondlösning med att dra ett spännband runt batterihyllan och runt batteriet. Jag vet inte. Jag har hört lite rykten här om att det är något som de inte uppskattar längre på bilprovningen. Att man sätter fast batteriet med ett spännband. Jag förstår inte riktigt varför. Det känns ju inte som att den här plastklämman, 30 år gamla, kommer vara mer hållbar. Nu är det ju visserligen så att batteriet, det kan inte röra på sig alls här. Och har man ett spännband så kanske det inte, då rör det ändå lite granna på sig. Och då kan någonting få fart och ha momentum med sig, så blir det ju mycket kraftigare om man till exempel krockar då och batteriet börjar röra på sig och sen tar det stopp. Än om det sitter helt bomfast. Men ja, ett spännband blir väl aldrig riktigt så här helt 100 fastsatt. Utan det finns ju alltid lite slack i det, men ja, det känns ändå som att ett spännband hade klarat av den smällen. Och frågan är om batterihyllan hade klarat det då, men jag förstår inte riktigt varför man inte skulle godkänna ett spännband. Och det är kanske så att det godkänns på de flesta ställen fortfarande, men jag läste någonstans att det var några som inte tyckte att det var okej. Så det beror väl på vilken besiktningsställe man åker till kanske. Men nu sitter detta åtminstone fast enligt original fastsättningsmetod. Och det hoppas vi är godkänt. Det bör det ju vara. Så, då var batteriet också åtgärdat. Och tyvärr fick ni inte heller se någonting från det då. Det här var de momenten som tappades bort i den initiala filmningen här. Så vi kikar vidare här på vad vi har för mer punkter att titta på. Yes, antennfäste, batteri, förhöjd tomgång, lambda-värde, felaktigt. Jag vet inte riktigt hur jag ska tolka detta. Jag får nog gå och söka lite grann information om vad exakt detta betyder. Men förhöjd tomgång är väl en sak, men varför det skulle vara ett problem i sig förstår jag inte. Lambda-värdet, ja, vad det har med förhöjd tomgång att göra vet jag inte riktigt. Men jag får försöka ta reda på exakt vad detta betyder. Så ser vi vad vi gör. Men i övrigt sådana här lambda-värden och olika avgasvärden och sånt. Känns ju som att en del av sådana här problem kan ju försvinna med en vanlig service. Att man gör lite oljebyte och tändstift och lite sånt då. Om man har höga avgasvärden. Om det är det lambda-värdet här betyder. Ja, ett sätt att liksom inte åtgärda det och fuska är att tanka E85. Har jag ju hört att det ska helt kasta omkull deras mätinstrument här de har på bilprovningen då. Ja, ett annat alternativ är väl att tanka sån här renare bensin, aspenbensin och liknande då. Miljöbensin som man kan köpa på dunk. Och det finns säkert 1000 andra knep. Karburatorsprit var det väl förr i tiden, men nu är det väl E85 som är det enkla sättet.
Eller för att köpa dyr karburatorsprit på flaska. Så att det här lämnar jag lite där hem för stunden. Här får man ju chansa lite granna och åka in och hoppas det går igenom. Det här med att åka till olika ställen. Har man lite problem med höga avgasvärden och sånt, så på vissa ställen, vissa bilprovningar, så är de ju snälla och varmkör bilen tills man får ett bra värde. Medan på andra ställen när de är lite mer griniga, så tar de första bästa värde, och är bilen kall och så kan de ju ha höga avgasvärden. Så ja, vi får väl se. Vi kanske åker till något annat ställe och besiktigar nästa gång här, göra ombesiktningen. Parkeringsbroms, bromsverkan, otillräcklig. Vi får väl kika lite på parkeringsbromsen här. Jag har svårt att tro att vi behöver göra en stor insats på den. Vi åker och provar handbromsen. Vi har ju en ordentlig backe här precis bredvid. Så vi får väl se om den klarar av att stå i backen på handbromsen. Så, då har vi kört fram här till backe. Jag vet inte hur mycket det syns på kameran här, men det är någorlunda brant här i alla fall. Ganska ordentligt. Och vi testar väl att dra här i handbromsen och ser hur långt upp den tar. 3, 4, 5. Kändes det den som ni började ta på tredje kugget, och det var ju så den ställdes in förra året. Vi drar lite till här. 6, 7. Nu vet jag inte om jag vågar dra så mycket mer. Jag ska inte dra av handbromsvajern här nu. Så, växlar jag till neutralt. Släpper vi här. Och vi står ju kvar. Inga problem. Jag vet inte om det syns bättre här. Det är ganska ordentlig backe. Vi har lite backe till här. Vi testar i sista knycken där också. Kör upp lite granna. Så, då släpper vi av här lite granna då. Så ser vi om vi kör upp här lite till. Kommer vi ännu brantare här. Stannar vi det allra brantaste. Neutral. 3, 4, 5, 6, 7. Ja, här behövde det, räckte det faktiskt inte med 7. Vi fick dra 2 till. 9 stycken. Och då står bilen här. Ganska ordentligt brant här nu. Så att, ja, det kanske inte är dunderperfekt bromsverkan. Man behöver dra 9 så står den kvar. Men ja, den står ju i alla fall. Så, vansinnigt brant här. På det allra, allra brantaste stället behövde vi dra 9 hack. Handbromsen börjar ju ta av på tredje hacket här, precis som den ställdes in förra året. 9 hack och bilen står still på ett ställe där man aldrig någonsin skulle parkerat. 7 hack så klarar den inte av på det allra brantaste stället, att jag bara flyttade foten direkt från bromsen och bara lät den stå på handbromsen, för den rullar ju lite granna innan handbromsen tar i, och då gled den faktiskt lite granna, kände jag, på handbromsen. Men det var bara att dra 2 hack till så var det stopp för det. Så jag vet inte, jag tycker inte det finns så mycket att klaga på den här handbromsen. Men visst, bromsverken kanske inte är perfekt, men frågan är ju hur bra den var när den här bilen var ny ens liksom. Så jag vet inte vad man kan göra riktigt. Det känns ju inte riktigt som att det har kommit massvis med bromsdamm i trumman här från förra året, för den här handbromsen har väl knappt använts. Dessutom ja, det är väl möjligtvis om man kan slipa lite grann i bromstrummorna och få dem lite mer räffliga på insidan kanske, eller något sånt här som gör lite skillnad. Men det känns som mycket arbete för väldigt lite skillnad, så jag vet inte. Jag håller inte riktigt med om den här bedömningen om att den här parkeringsbromsen är dålig. Den är absolut inte sämre än vad den var
efter ombesiktningen förra året när den var dålig på riktigt. Då förra året var den dålig på riktigt. Och sen blev den ju ombesiktigad i det här skicket som den är nu, skulle jag vilja påstå. Och då blev den ju godkänd. Så ja, det känns som att det är nog på marginalen någon som har gjort en bedömningsfråga här. Men vi har i alla fall parkerat lite grann i skuggan här nu. Och för att kyla ner mig så gör vi så här. Kanske inte kyla ner kameran den här gången på detta sättet. Men jag blir lite mindre varm i alla fall om jag får lite dricka i mig. Så vi får väl fortsätta här. Nu blir det kanske punkter där vi får meka lite granna. Bromsen låg ju på här vänster fram, stod det ju. Så att där blir det väl att skruva isär och greja lite granna för att motionera det bromsoket. Så då var det lite attack på den här anläggning vänster fram, bromsen, och mycket riktigt låg den ju på. När vi tog loss hjulet och kände på det här så satt det ju bomfast. Och det verkar som det primärt var den här kolven som gick väldigt trögt. Så nu har vi gjort i ordning lite grann här. Vi är två personer som har plockat klämt in de här med rörtång då. Vi fick ordentligt tag, pressat in dem så vi fick ut det här belägget här då. Och belägget är ju gott om beläggningsyta kvar på, så att det är väl inga problem med det. Sen då har vi ju satt en skiftnyckel emellan här eller vad som helst, bara för att hålla fast den här, och så en person inne i bilen har tryckt på bromspedalen. Så den här kolven åker ut, får man ju akta så den inte åker ut för långt. Och sen klämmer man in dem igen då med typ en polygrip eller något då. Och så kör den in och ut tills den börjar gå lite lättare. Och sen gör man tvärtom då, har sett någonting för här, och så kör den här över in och ut. Och vi har också kostat på oss att fila lite grann här på de här ytorna där belägget ska glida. Så även grävt ut en massa skit som låg här i den här lilla skålen som är där inne. Och passat på att rensa. Och det är ju sådana ytor här uppe också då. Men de brukar inte vara så mycket problem, utan det är ju här nere all skiten lägger sig. Så att de här är väl bra motionerade och ytorna är ju ganska rena här nu. Nu är det väl belägget här då. Fila lite på de här kanterna som ska glida. På båda sidorna, kortsidorna. Och smörjer in dem med något typ kopparpasta eller vad man nu än har här. Så att det kan glida och inte rosta fast. Och sen har vi faktiskt gjort en liten bonknep, men som jag tänkte berätta. Men nu är det ju i princip här, skicka i det här belägget, plocka ut det här och så göra likadant på den här sidan. Och en sak till vi har gjort här för att fuska lite granna. Det är ju för att smörja upp de här bromskolvarna då. Så tagit en liten spruta här med lite bromsvätska i. Och stuckit igenom det här gummit då. Det ska man ju inte ha sönder egentligen. Men sticka igenom en liten spruta här. Det blir ett sånt litet hål så att det är väl knappt märkbart. In med lite bromsvätska där i så smörjer det upp kolvarna. Och ja, för att få loss allt det här då, så har vi ju lite andra grejer vi har plockat bort här. Med sprinterna så vi får ut de här låspinnarna och sånt då. Så. Ja, det var väl det. Vi kör andra sidan här nu och sen ger vi oss på nästa punkt. Och det var ju det här bromsröret här också på vänster sida som var bristfälligt fastsatt. Det kan man väl hålla med om. Sitter inte fast någonstans. Finns ju någon liten pryl här. Jag vet inte om man bara ska trycka i bromsröret där. I den kanske. Och här borta känns ju som att den här börjar ju sitta fast. Och här är ju svårt att se, det är skitigt jäkligt, men det är en bultskalle här. Men jag vet inte vad den, om det är någon, ska gå in i något här, för det känns inte som att det finns något att fästa i här. Sen här under till då så finns det ju något invikt bläck så här då, men vi kanske ska sitta fast här under till på något sätt. Vi får se hur vi fäster upp det. Det går väl att lösa på något sätt. Så ja, för övrigt kan jag väl visa här också då. De hade ju skrivit den här anmärkningen om den här balken då som var rostskadad på båda sidor, och
Ja, de har ju gjort det tydligt här för att man ska se vart de menade. Och ja, det ser ju inte så himla vackert ut. Får väl svetsas lite här, kanske. Så, det blir väl snart ordning på det här, hoppas vi. Nu går ju den här sidan som en dröm här i alla fall. Så nu kör vi andra sidan när vi ändå har loss allting. Så får det... Går vi vidare sen och kollar över vilka punkter vi har avklarat här. Så, då visar vi den mästliga fästsättningen här då. Dels är det ju här fästet här bak. Det är ju ett sånt här dubbelfäste, men det är för röret. Men det bakre här har ju gått av, så att vi böjde fram den lite och satte den i främre helt enkelt. Och den här fästsättningen som verkar som att den ska sitta fast här under original. Den borrade vi två hål i och drog två plåtskruv in i sidoväggen här, så sitter den ju fast för stunden i alla fall. Så det får duga för den här gången. Snabbt och lätt fixat. Bromsbelägget fixat. Så det var det. Nu skruvar vi på hjulet här igen. Så, då kikar vi lite på lambdavärdena igen då. Det var ju folk som sa att den tar luft någonstans efter lambdasonden och före katalysatorn. Eller ja, någonstans i avgassystemet. Antagligen ett läckage där då. Men finns ju också möjlighet här att läsa ut felkod förhoppningsvis. 1001. Mm, 111, så det betyder ju ingen felkod. Så tyvärr fick vi ingen hjälp där och få någon feedback, utan vi får ju bara gå på besiktningsmannens värde här då och försöka hitta något att göra åt det. Ja, det är väl bara jaga vidare här, se om vi kan se något läckage någonstans. Då var vi inne i garaget med den här 240 som vi har grejat lite med. Och vi grejade ju med bromsar här innan. Bilen har varit ute och rullat lite granna. Det har börjat tjuta från bromsarna lite granna också. Så att, tänkte vi kolla till det om de har fastnat igen eller sådär. Men om man känner lite på det här, så det rullar ju fint som helst. Sist men inte minst så var det ju det här med lambda-värdet då. Och lambda-värdet ligger ju lite högt här nu då. Det är ju 0,8 spelrum. Och den ligger 0,4 över det övre gränsvärdet. Så hälften av spelrummet. Så vitt jag förstår så kan det här bero på till exempel att den drar in tjuvluft någonstans efter lambda-sonden och sånt här då. Så att det kommer helt enkelt mer luft i avgassystemet än vad lambdan släpper in här då, eller vad som går in. Så då blir det ju konstiga värden. Och man kan ju se över sitt avgassystem. Det är ju inte ovanligt att avgassystemet rostar bort. Så vi slänger väl ett öga. Så här framme då är ju rostigt och jäkligt. Men det är ju solid metall i alla fall. Så ser väl ut som det brukar göra. Katalysatorn. Här kommer du första burken, ljuddämparen. Den ser okej ut också. Så, vi ser lite grann. Här börjar det ju se lite rostigt ut. Där det går upp bakom. Men jag ska visa er. Så, då var vi bakom bakaxeln här och så ser vi ju avgassystemet kommer upp här då från den främre burken. Och här börjar det se lite illa ut, men ännu längre bak här ser det ännu sämre ut. Och det här är ju bakom bakhjulet här. Så här är väl ganska utsatt område för att det skvätter ju från hjulet här kanske rakt på den här. Och om vi ser här så har vi faktiskt ett litet hål till och med. Det är ju väldigt tunt här. Det är ju mycket som flagnar av här från systemet. Så att det är ju nästan lövtunt här. Men där är faktiskt ett litet hål. Så att det här är ju definitivt dags att byta den böjen här. Mellanröret tror jag det heter. Det är ju mellan de här två burkarna då. Ljuddämparna.
Men själva burken tycker jag inte ser så illa ut. Det är ju den här anslutningen till burken här då som inte ser så vacker ut kanske. Och det är frågan om det går att få isär detta. Kanske få köpa de här burkarna bara för att det inte går att få isär dem. Men ja, slutröret där borta ser ju inte illa ut heller. Utan det är detta röret som har blivit hårt ansatt av någon anledning. Så vi får väl ge oss på att försöka få loss det här. Så vi ser hur mycket i övrigt som åker med här. Den här ser ju väldigt ihoprostad ut här. Så att det är frågan om den går att få isär. Det är väl sannolikt inte så. Vi får se. Vi får försöka kapa lite och försöka få isär och se vad det är som släpper här. Börjar man ta de här klämmorna här så ser vi vart vi landar helt enkelt. Jag återkommer. Så, nu har vi gett oss på den här bakre klämman då. 13 spärrnyckel här bara. En rejäl, större varianten. Har man tur, som det hände med den inre här, så drar man och så går den, sitter den så fastrostad så att den går av. Då går det snabbt. Om man har otur, som med den här, så går faktiskt muttern på gängorna. Man blir tvungen att gänga av den hela vägen här då. Så... Men här satt ju klämman då och det är ju rejält ihoprostat här så att känns inte som att det är så speciellt stor chans att vi kommer få isär de här på ett vettigt sätt utan att förstöra den här då. Och då blir vi tvungna att byta den här burken. Men vi försöker i alla fall. I övrigt när man håller på med avgassystem så här, speciellt när man ska ha loss rostiga grejer, så är ju ett dödshjul, en sån här flex, vinkelslip, vad man än kallar det, i princip nödvändigt att ha då. Och när man kör sånt så måste man ha skyddsglasögon på sig. Och gärna heltäckande kläder, annars så kommer man få ångra att man inte tog heltäckande kläder. När det kommer en brinnande metallflisa ner på bar hud, då ångrar man snabbt att man inte hade heltäckande kläder på sig. I värsta fall kan det vara bra tillgång till svets då om man har delar som inte passar och behöver sättas ihop så. Men köper man nya grejer och köper så här rörklamrar, köper monteringssatser och alla såna här grejer, så ska det ju vara ett plockepinn och bygga ihop ett avgassystem. Speciellt om man köper ett modellanpassat som ska passa klaffan. Det är, ibland gör det ju inte det då om man till exempel köper på Biltema och sådär. Men ja... Så att man kan ju vara lite försiktig med att förstöra sina grejer, det man plockar loss. För att några av grejerna, kanske, även om man inte har tänkt det, så kan man bli tvungen att återanvända lite grejer. Så, nu kapar vi detta röret och så försöker vi se om vi kan separera de här två delarna. Och så ska vi ta loss även i framändan här och göra likadant där. Så får vi se hur det går. Så, då har vi... bakre änden av avgassystemet ute här. Jag lossade de här monteringsgummina här. Så jag kunde plocka ner den här bakre delen helt och hållet här då. Och här satt ju den här avgassklämman innan. Här kapade jag röret. Och här är framändan. Som sitter i den främre burken. Som jag fick loss efter mycket om och men. Och här kan man ju se då på undersidan fler hål. Där är väl något begynnande hål också. Här precis där jag kapade var det på hål också. Sprack ju ännu mer då när jag böjde lite i röret. Och det är lite mer hål i den andra delen där. Så det här är ju definitivt ruttet. Och ja, jag vänder lite på röret här. Så. De satte ihop det här. Så den främre burken då. Går ju röret upp och sen går det in i det här. Så att det här röret ansluter ju från utsidan. Så jag bände ut de här flänsarna lite grann. Eller den ena här i alla fall. Och sen vickade på röret fram och tillbaka så här då. Det var ju därför jag koppade av det här. För att kunna vicka på det fram och tillbaka i bakändan. Så att det skulle släppa här då. Och så höll jag nere burken samtidigt som jag vickade. Så vandrade jag av det här röret. Det gick faktiskt. Det var inte helt ihoprostat. Så... Nu går det förhoppningsvis hänga på en ny sån här mellanrör då. Men frågan är ju om vi kan få separerat
det här, återanvända den här burken, eller om vi ska behöva köpa en ny sån här burk också. Jag såg ju på det här ändröret här att det var inte helt fräscht. Då här på ovansidan var det ju lite smårost. Men det här är ju... det är inte så farligt. Det håller några år till. Och även här då, där det kändes som att det var väldigt tunt, så... det fanns ju lite metall kvar ändå faktiskt. Men det var ju många hål, så att... det hade ju inte gått att rädda detta. Det är ju hål... ja, typ varje decimeter här. Så, ja, vi ger oss på här. Se om vi kan göra något åt det här. Nu har vi det här ute, kanske vi kan värma lite grann här. Jag har ju ingen gasvets eller så, kanske man hade behövt. Men en liten sån här gasolbehållare från Biltema. Kanske gör någon skillnad här. Nu är vi inte i närheten av några bensintankar eller någonting sånt här. Så nu kan vi ju jobba lite friare här. Det är ju skönt. Så får vi ju problemet sen när vi ska hänga upp där igen istället. Men det var det för nu. Då jobbar vi lite på den här skarven. Se om vi kan få isär den. Här är ju flänsarna på röret som sitter i burken. Så här vill vi ju inte helst böja sönder de här flänsarna och sånt. Utan det är bättre att kanske slå in det här. Där är ju för övrigt ett hål till precis. Ja, se om man kan klämma ihop det här röret nu då. Får det att implodera och så man kan dra ut det. Eller hur vi ska göra. Massera lite granna så ser vi om det släpper. I värsta fall får vi väl köpa alltihopa här. Burk och rör. Det är väl frågan vad som finns på lager också. Sånt där. Så att, det hade varit skönt att slippa beställa grejer. Det är lite bråttom nu till ombesiktningen här. Vi får se vad vi kan återanvända. Så, jag har värmt lite grann här. Börjar banka och slå och rycka och dra lite grann i det. Och det är direkt spricker i skarven här till burken då. Så att, ja, det är bara att köpa nytt. Tyvärr, även om burken ser okej ut. Så, ja, när det här anslutningen ger sig så... det är bara att köpa nytt och då kan vi köpa ett nytt ändrör också. När vi lika väl håller på så. Se, här står det lite mer grejer. 612644 52. Är det en 4 eller en 1? 201. Så är det en 8 på slutet här kanske. Svårt att uttyda. Här står det ju Walker. Inte Walter. Walker. Fonos Walker. Och här står vi lite mer. 85, 13, 48. Jada, jada, jada. Det är alltid bra att samla på sig lite såna här siffror. Så kan man ju jämföra dem med vad det är man köper. Eller sådär. Kompatibla från andra tillverkare. Så yes, vi jagar. Delar. Yes, då var vi tillbaka igen. Införskaffat lite nya grejer här då. Så här har vi då ändröret. Bakre avgasrör heter det tydligen. Det ska ju sitta här. Längst bak på systemet då. Här har vi den bakre ljuddämparen. Vi ser. Biltema 906644 hette tydligen den på till 240. Och den ska ju motsvara det här då. Walker. Yes, lite klämmer här också då. Tvåtums är ju 51 mm. Så gummorna såg väl okej ut. Dessutom så har jag nog lite gummi liggande och sånt. Och det här bakre mellanröret då. Nu ska vi också göra när vi sätter ihop det här. Använda oss av monteringspasta för avgassystem. Som jag hade liggandes. Den kommer även den från Biltema. 36 17 72. Och
Tanken är ju då att man smörjer in alla skarvar med sån här pasta då. För att man ska undvika det här problemet att skarvarna rostar ihop. Så kan man kanske ta lite på klämmorna och sånt också här på utsidan. Så att det är ju i skarvarna det rostar som allra mest, känns det som. Där rostar ihop. Hade det sett lite annorlunda ut här så hade vi kanske kunnat använda den här burken. För burken i sig är det inget fel på, utan det är ju den här. Och ja, svetsa i den här skiten är väl nästan till omöjligt. Så då blir det en helt ny burk bara för det. Så vi smörjer in och hoppas på att vi undviker att det rostar ihop. Men visst, det förhindrar väl inte rost för all framtid. Men jag vet av egen erfarenhet att behöver man ta isär det inom ett år i alla fall, så är det jädrigt mycket lättare om man har smört in det med sån här pasta och sånt där då. Så vi provar det. Så skruvar vi lite granna här. Se vad vi kan få dit. Hej igen. Då har vi varit ytterligare en sväng på Biltema här då. Införskaffat den här skarvrör. Visa lite granna här. Införskaffat skarvrör. 98012 heter den. Den är då ner till 50 mm klämmer denna. Och öppnar upp till ungefär 54,5. Stämmer väl ungefär där. Problemet vi har här då, det är ju det här mellanröret, det nya. Det är ju tvåtums avgassystem. Och här är det ju inbyggd sån här muff. Den här är ungefär 51 mm på insidan. Det vill säga den ska ju gå över. 51 mm är ju 2 tum då. Så den ska ju gå över. Men här har vi ju plockat av också nu då hjulet. Så ni ska kunna se lite granna. Här har vi ju den främre ljuddämparen. Och det är ju här vi har plockat isär systemet då, ska bygga på det nya. Där kommer ju våran tvåtums anslutning ut. Men den här är ju lite gammal. Jag har varit på och slipat lite granna på den. För att få bort det värsta rost och beläggning här på. Men trots detta så är den ungefär 52 mm då. Den har väl expanderat lite med värme och sånt här kanske. Det går helt enkelt inte på. En millimeter kan göra så himla mycket ibland alltså. Så här är då våran lösning. Skarvröret. Så vi kapar väl helt enkelt av den här muffen och så ansluter vi med skarvröret mellan de två då. Så hoppas vi att det blir tätt. Så det här skarvröret är ju så att det går ihop här då när man drar åt bultarna. Så då ska vi kunna överbrygga den här millimetern skillnad här då genom att helt enkelt dra åt den ena skruven lite hårdare än den andra, eller den ena bulten lite hårdare än den andra. Så vi sätter väl igång. Vi får börja med att kapa av den här. Så återkommer jag när det hänger på här förhoppningsvis om en liten stund då. Yes, då var muffen avkapad på det här mellanröret. Den här skarvröret har kletat in ordentligt med sån här avgaspasta. Det är ju ett kladd som stelnar lite granna sen när det torkar och hjälps väl till av värmen också att torka då. Så blir det ju lite som en någon slags gummimassa som hjälper till att täta, och det tål ju värme och sånt här sen också då. Så att, ja, det förhindrar ju att det rostar ihop skarvarna allt för mycket, och det hjälper till att täta, så att det är ju trevligt att ha. Nu ska vi hänga på det här inne då. Så jag kör med båda händerna för det, så återkommer vi igen. Så jag satt på det här på den änden. Det gäller ju att få det nu lagom långt in på båda ändar och att klämmorna då sitter bra över rören här. Och jag tror att jag har hamnat ganska bra här nu. Så nu försöker vi hänga på det på insidan här. Yes, då var grejerna på plats här. Ska väl dra det här lite hårdare sen också, men röret går ju ner här. Det sitter lite någorlunda draget i alla fall, så det sitter på plats. Och jag har faktiskt redan
Se om vi kan se någonting här. Så, jag har redan hängt på den här burken. För att, fick ju justera lite grann här då. Så att det var enklast att ha klämmarna framme lite lös. Så att man kunde justera det här röret i sidled. Och samtidigt har vi kört i här och i den. Och samtidigt då så passar vi på att köra igenom de här genom den gummimuffen när vi ändå drar på här. Och så har man ju bara problemet med det gummit där borta då och försöka hänga i det. Men nu hänger det uppe, så nu är det bara ändröret kvar. Klämmer på här så vi blir tätt här. Och sen är det klart. Då är det bara att hissa ner. Då var ändröret här preppat. Yes, med två händer var det inga problem att få upp den här. Så den ska ju bara böjas upp så här. Så sitter den ju fint där. Klämmer på. Och skruvar åt skarven där framme. Så är vi klara. Det var ju väldigt många hål i det här mellanröret. På undersidan här. Så det var ju definitivt dags att byta det. Och då åkte ju det andra med här på köpet. Vi får hoppas att det kanske påverkar landavärdet här med ett riktigt avgassystem nu. Så hoppas vi att alla problemen är lösta här som besiktningen hittade. Då har bilen varit inne på efterkontroll. Vi hade ju de här 6 punkterna plus bra att veta-punkten. Färdbroms, hjulbroms, anliggning. Så var det ju. Vi motionerade bromsoket lite grann där. Det var en kolv som satt lite fast. Bromsrör, fastsättning, det fixade vi ju med 2 stycken plåtskruvar. Parkeringsbroms, bromsverkan, där gjorde vi absolut ingenting. Förhöjd tomgång, lambdavärde. Ja, den fick ju lite nytt avgassystem. En bit, den här bilen. Batteri, fastsättning, vi satte fast batteriet, antennfäste då. Vi plockade bort den här sista biten av antenn. Ja, det här var ju ganska ordentliga rostskador här under då, men tvärbalkar är tydligen inte så viktiga. Vad som inte står här var ju att avgassystemet var ju helt genomrottet, det här mellanröret mellan ljuddämparna. Och ja, bilprovningen, jag tycker att det... Några punkter här håller jag väl med om, men de kunde väl skrivit att avgassystemet var trasigt till exempel. Att de inte såg att det var hål, många hål i avgassystemet. Det var ju lite konstigt. Sen fick vi också det här då lambdavärdet på 1,8. Nu är den efterbesiktigad, efterkontroll här. Och nu hamnar vi på en annan station. Råkar vara Opus. Godkända poster, antennfäste, batteri, bromsrör, färdbroms, ljusbroms, lambdavärde, förhöjd tomgång, parkeringsbroms, bromsverkan. Besiktningsresultat. Fordonet har godkänt vid kontrollbesiktning. Nästa ordinarie inställning senast 2022-08-31. Och ja, det blir ju spännande för... Denna besiktningen, sen blir det väl besiktning vartannat år på den här bilen. Och vi ska ju titta här också på lambdavärdet då. Det hamnar på 1,2 nu då, så det är ju innanför gränsen här då. Vi har ju alltså sänkt lambdavärdet med 0,8 här. Men i alla fall, lite enkla åtgärder. 6 tvåor fixade. Och bilen är godkänd att köra med i ett år till. Kostnaden för detta var ju i princip avgassystemet. Det var några hundralappar på Biltema. Den kanske kommer på besök när den behöver mer kärlek, den här bilen. Så glöm inte att prenumerera och gilla och kommentera om ni vill se mer av såna här videos. Vi får se vad vi ska göra med den här bilen, hur mycket vi orkar kanske. Och det var väl det för denna videon. Glöm inte att prenumerera och gilla om ni vill se mer sån här Volvo Mek-videos. Kommentera gärna
vad ni tyckte jag gjorde bra och dåligt. Och ni får gärna kommentera på redigering och annat också sånt där. Är det något speciellt som jag borde göra mer och mindre av eller så så? Säg det, var snälla inte för allt för taskiga, men konstruktiv kritik mottages tacksamt. Så det var det för denna gången. Ha det tills nästa gång. Hej hej!